jag heter Elin och idag ska jag prata om vad algblomning är och varför det kan vara ett problem. Algblomning är när vissa alger och bakterier förökar sig i stora mängder och det kan förekomma både ute till havs, längs med kusterna och i sjöar och vattendrag. Algblomning är en naturlig process som inträffar på våren och på hösten, men övergödning har lett till att algblomningen blir kraftigare, vilket påverkar hela havets ekosystem. Så den huvudsakliga orsaken till att algblomningarna blir kraftigare är övergödning, alltså ett överskott av näringsämnena fosfor och kväve i vattnet. De här ämnena behövs där, men när det blir för mycket orsakar det problem. Och mänskliga aktiviteter såsom utsläpp av avloppsvatten och förbränning av fossila bränslen bidrar till övergödningen. Utöver det så är också den ökande vattentemperaturen också någonting som gynnar algblomningen. Och inte nog med att en kraftig algblomning är dåligt för miljön i havet, det kan också vara skadligt för oss då vissa alger tillverkar gifter som är hälsoskadligt för människor och djur. Hur giftiga de är kan variera, men en bra grundregel är att aldrig bada i vatten med kraftig algblomning, då symptomen kan vara allt från hudirritation till illamående och kräkningar. Och det har också förekommit att hundar som har badat i vatten med kraftig algblomning har dött. Så därför är det allmänna rådet att hålla sig borta från den typen av vatten. Gifterna som bildas vid algblomningen kan också döda fiskarna i vattnet. Eller så kan fiskarna dö av att syrehalten i vattnet blir för låg när algblomningen ruttnar, vilket leder oss in på nästa problem. När algerna förökar sig så fort så bildas det tjocka mattor som flyter på vattenytan i grunda vikar, både på östkusten och på västkusten. Och de här algmattorna skuggar bottnarna, de hindrar solen från att nå ner till havsbotten, vilket gör att växter som tång och sjögräs inte längre trivs och kan växa där. Detta påverkar då vilka djur och fiskar som kan leva där när djurens naturliga habitat förstörs. Förr eller senare kommer de blommande algerna, de här tjocka algmattorna som har bildats, att sjunka ner till havsbotten och där brytas ner. För att de stora mängderna alger ska kunna brytas ner så behövs det, precis som på land, syre till nedbrytningsprocessen. Och detta leder till att det skapas syrebrist på havsbotten. Och när det inte längre finns syre där så dör bottenlevande djur och fiskar, eftersom de, precis som vi här på land, behöver syre för att kunna leva. Och eftersom vi hade ihjäl växterna i förra steget när de här tjocka algmattorna låg på vattenytan och hindrade solen från att komma ner, för att precis som växter på land så behöver växter i vatten också solljus, så finns det inte längre någonting som kan producera mer syre. Med andra ord är nu i princip hela havsbotten död. Och när det blir syrebrist nere vid havsbotten så frigörs mer fosfor från sedimenten, vilket vi nämnde tidigare är ett av de näringsämnen som bidrar till övergödningen som leder till algblomningen. En stor bidragande faktor till övergödningen är våra avlopp. Avloppsvatten som når ut till sjöar och hav ger rikligt med näring åt algerna. Framförallt är det ofta mindre enskilda avlopp som bristfällig rening som är ett problem. Och har du hund så plocka upp efter den. Inte bara för dina medmänniskors trevnad utan också för miljön i havet. Vill du göra något konkret som du som privatperson kan göra så välj ekologiskt. Detta är för att minska att läckaget av näring från jordbruket letar sig ner i sjöar och hav, vilket då leder till övergödning. Också kemikalier och bekämpningsmedel från det icke-ekologiska jordbruket är en bidragande orsak till algblomningen. Ekologiskt är inte en mer invecklad fråga än vad man lätt kan tro, men när det handlar om övergödningen i havet är det helt klart bättre med ekologiskt. Utöver detta, gör också allt annat du brukar tänka på för att vara klimatsmart. För att när det handlar om miljön hänger det mesta ihop på något sätt. Det var allt jag hade för idag. Gilla videon och prenumerera om du vill lära dig mer om hur vi människor påverkar miljön och vad du kan göra för att leva mer hållbart. Tills nästa gång, ha det bäst!